Björk. Skottet där i mål! Marcus Björk, ny från Asplöven för säsongen, dunkar in sitt andra mål i klubben. Ja, vilket lir. Bra in i mitten. Och där igen Ljunggren med en strålande räddning. Pucken studsar. Holst, Romfors och Tallberg är det som är inne, och så sitter den i ramen. Johansson står framför. Här är Marcus Björk. Niklas Johansson, bra spelat. Och Ljunggren kan inte nå den, utan det är 2-0. Och det är han igen som har gjort det så bra så här långt. Carl Johansson. Han är profilen för match. Han är en av de stora profilerna. Tusen har ett sista skott på mål här i den andra. Måste det komma nu då. Från Saxrud. Och det är stolpen. Det kommer ett stolpskott. Saxrud Danielsen. Och här igen. En sista chans och det kommer målet. Precis innan visslan. Filip Ovesson. Oj vad viktigt för Tingsryd. Oskarshamn spelar om kull, ingen åtgärd från Kilken. Här kommer Karlsson som kastar in en styrning. Och den ligger uppe på målburen. Vart är den? Den ligger bakom målet. Vilken chans för Tingsryd. Viktor Lars. Ja. Kliver fram nu i den tredje perioden. Och Ragnevall. Härlig plockhandsräddning. Pismanen. Stor och stark i kroppen. Håller undan två Tingsrydspelare. Läckert av Pismanen. Och så spelar han! Och så är det Löfstedt som får chansen. Fem spelare på isen just nu i alla fall. Och det är Tingsryd som spelar fast i egen zon här. Manuel Ågren släpper till Olhaver som spelar bra! Och matchen är väl punkterad där. 3-1. Robin Söderqvists första mål den här säsongen. Det är slut. IBG Hockey Center. Det slutar med en 3-1-seger för Oskarshamn i det här derbyt. Efter att vi har fått sett mål av Marcus Björk, Carl Johansson och Robin Söderqvist. Filip Ovesson gjorde reduceringen för Tingsryd, men det hjälpte inte.